Idag publicerar Riksbanken den finansiella stabilitetsrapporten som kommer ut två gånger per år. Hur stabila är de svenska bankerna? De svenska bankerna är stabila i dagsläget. De har en god intjäningsförmåga. Vi har allmänt sett ganska låga kreditförluster i Sverige och i vår omvärld. Och framförallt så är de svenska bankerna inte alls särskilt beroende av de länder som har bekymmer på annat håll i Europa. Vilket är det största hotet mot den finansiella stabiliteten i Sverige? Det största hotet, det är nog det som sker i Europa om det är så att oredan skulle bli större i Europa. Därför att svenska banker är också väldigt beroende av utlandsfinansiering i både dollar och euro. Då, i ett sådant scenario, då påverkas vi. Sen 2010 ger Riksbanken rekommendationer till de finansiella aktörerna i samband med den här rapporten. Vilka rekommendationer ger ni bankerna den här gången? Ja, en rekommendation som vi har haft många gånger det är att bankerna ska ha en god kapitaltäckning. Man ska ha gott om eget kapital. Det andra är att det är angeläget att svenska banker har en lite bättre matchning mellan löptiden när det gäller upplåningen och utlåningen. Och sen så tycker vi i största allmänhet när det gäller frågor kring likviditet att bankerna bör bli tydligare när det gäller sin offentliga rapportering så att det är lättare att förstå hur bankerna gör när de sköter sin upplåning. De svenska hushållens skulder ligger på en hög nivå nu. Är du orolig för att de lånar för mycket? Ja, i dagsläget så har ju hushållen en god betalningsförmåga. Men samtidigt så är det så att hushållens skulder har ökat de senaste 10-15 åren och ökar ganska mycket. Det betyder att det här bör inte fortsätta hur länge som helst. Därför att vi vet av erfarenhet från andra länder att när upplåningen blir väldigt stor då ökar riskerna. Om man då får bekymmer, då vet vi också att man får väldigt stora problem. Och det är någonting som vi absolut vill undvika.